morgon hörni, då är det dag nummer 2 här i Göteborg. Och idag hade jag tänkt att jag skulle chilla över till tävlingshallen och kolla på lite hiphop innan vi åker hemåt idag. Det andra är inget de ska dra på stan och shoppa och allt vad de nu ska göra. Men det orkar inte jag, så att jag går och kollar på lite dans istället. Nej, först frukost och så ska jag packa ihop och checka ut och sådär. Så jag får med mig väskorna över till hallen. Och sen så blir det lite hiphop idag. Hej då, hotellrummet! Ja, nu drar vi! Jag. De andra är på stan och går på stan, men vi är trötta gamla kärringar så vi hänger med Elin och kollar på hiphop-tävling istället och chillar lite. Gammal. Ja, vi är gamla. Så vi orkar inte gå på stan. Vi hade väl gått in där, men det är ju inte ens öppet. Nej, precis. Lite väl. Oj, va? Är det var rött? Jaha. Ja, nu går vi. Spring! Ut för 10 minuter sedan. Så vi får hoppas att vi inte får någon böter. Nej, för vi sitter ju liksom bara här och väntar. Och väntar då. Hej allihopa! Förlåt för att ni fick vänta, mina kära vänner. Men nu är vi här. Och vi har varit och shoppat. Jag har köpt, alltså okej, man ser ingenting. Och jag har ont i exakt varenda liten kroppsdel. Ja, men nu är det färd mot våran hemstad. Vi är i Mölndal nu. Vet inte om det. Nej, nej, Mariestad. Spallvagn. Vi håller på tankar. Eller de håller på tankar. Vi skulle köpa glass på McDonalds, men det ja, det var ju för fan slut.
Ja, men nu är det sista bytet. I Västerås, vid Erikslund. And it's time to switch seats. Moing, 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 moing. Jag har kört i några timmar nu. Två timmar har vi kört, eller? Ja, lite mer. Just det, det tog ju tid. Det var ju kö. Men typ 2:20 kanske. Var det helt sjukt? Det är roligt. En recap igår. Dam dam. Ni är verkligen söta. Okej. Okay. Så det kommer inte hända så mycket mer nu, för vi är snart hemma. Vet ni, för ni kommer inte få se. Nej. Vi avslutar den här helgen nu. Härifrån. Summering, det har varit avskräckande. 10 av 10. Ja. Så. Ha det bra. Vi säger hej då. Hej då. Men vad dålig.